Att filma flyguppvisning och kunna följa planen i kamerasökaren hela tiden är nästan omöjligt. Betydligt enklare är det om de står stilla eller åtminstone rör sig sakta på plattan. Så därför är det mesta av det du får se från Skellefteå Airshow 2014 sånt som hände på eller just ovanför marknivån. Och det var en hel del det också. Yeah.